Jag undrar hur man kan göra för att mäta hur god den här lussebullen är. Vad tänker du på, Jose? Ja, alltså jag tänker på den här lussebullen som vi bakade i måndags. Den var ju jättegod. Mm, verkligen. Alltså nu har det ju gått några dagar. Så jag funderar på om den är likadan fortfarande liksom. Så jag tänkte, ja vi kan ju väga den och den väger 66 gram. Och så kan vi mäta hur lång den är. Ja, den är 12 centimeter. Men nu ska vi få kolla att den fortfarande är lika god. Vadå mäta hur god den är? Det är bara att äta av den. Det är ju superlätt. Mm, så god. Fast det blir ju ett problem nu kommer jag på för att om du äter den, då så väger den inte lika mycket för du har tagit en tugga av den. Och den är inte lika lång heller. Så nu måste vi göra om de här mätningarna. Intressant. Det tänkte jag faktiskt inte på. Så bara för att jag vill veta hur god den här är och måste därmed smaka på den så har jag påverkat de andra egenskaperna hos lussebullen. Och det är ju faktiskt ganska många forskare som jobbar med just sånt här. Att de mäter saker, tittar på saker och påverkar dem medan de gör det här. Men vänta, Samuel jobbar ju med det här. Vi kan ju kolla med honom. Just det. Ja, men det tycker jag verkligen vi gör. Ja, men det gör vi. En sak som, eller ett ord som man kan använda när man snackar om hur man påverkar är invariant. Invariant är att, eller betyder att ett system inte påverkas av något som man gör eller på något sätt. Typ. Lussebullen påverkas inte av att man mäter den, men den påverkas av att man äter den. Det vill säga att lussebullen är invariant mot mätning, men inte mot ätning. Ett annat sätt som vi kan mäta på ett system är genom att vi tittar på det, eller vi observerar. Och då tittar vi var det befinner sig till exempel. Typ om vi har ett mörkt rum så kan vi inte se var saker och ting befinner sig. Så måste vi tända lampan för att titta. Typ om vi skulle titta på det här glaset skulle vi inte påverka det så mycket. Men om vi hade haft ett fotopapper istället och ett mörkt rum och så vi tände lampan, ja, men då hade vi påverkat fotopappret genom att titta på det. Nu, genom att titta på, något så försvinner inte bara det att man observerar, utan på något sätt så kan man också säga att osäkerheten försvinner. Var det är, liksom. Osäkerheten var det befinner sig. Vanligtvis för stora saker som människor eller liknande, men då det spelar inte så stor roll liksom. Även om det finns en stor osäkerhet var du kanske befinner dig. Om jag börjar blunda här så vet jag inte var du springer iväg. Men du finns ju ändå på ett ställe liksom, för att du är ganska stor. Till skillnad från en elektron eller en foton, de är så små. Så de påverkas liksom inte av en massa andra saker. Så om vi slutar att titta på dem så sprider sig osäkerheten var de befinner sig. Och då kan man få att de påverkar sig själva. Till exempel med det här experimentet. Alltså vi har en foton som kommer in. Sen så har vi en halvgenomskinlig glasplatta eller spegel, halvgenomskinlig spegel. Så har vi två vägar. Så från den här spegeln så är det hälften sannolikhet, 50% sannolikhet att den reflekteras och 50% sannolikhet att den går igenom. Så finns det två vägar. Sen så återkombineras de där på den nästa halvgenomskinliga spegeln. Och så har man två detektorer efteråt. Om man då skickar in en foton liksom som så här. Så kan man ställa in det så att fotonen går två vägar. Och om den går båda vägarna så kommer den påverka sig själv. Och kunna släcka ut sig helt på den ena detektorn och bara vara i den andra detektorn. Så varje gång man skickar in en foton så får vi alltid ett klick i den ena detektorn. Detta beror på konstruktiv och destruktiv interferens mellan de två osäkerhetsvågorna kan man säga. Om man däremot skulle sätta in och mäta på det här systemet, typ efter att den har passerat den första spegeln, så vi vet att osäkerheten har börjat sprida ut sig. Och så mäter vi, sätter vi in en detektor och mäter, och så får vi inget klick. Och då vet vi att fotonen är i den andra vägen. Detta kommer göra att på de två sista detektorerna så kommer vi helt plötsligt börja se att vi kan kunna få klick i den detektorn där vi tidigare inte kunde få klick. Så genom att mäta på systemet så påverkar vi var den här fotonen faktiskt befinner sig. Så den här lussebullen är alltså invariant om jag vill mäta hur mycket den väger och hur lång den är. Alltså att jag inte påverkar den när jag gör det. Men om jag vill ta reda på hur god den är, då påverkar jag den och därför är den inte invariant för mätningar som smak.
Sjukt intressant ändå. Ja, verkligen. Och jag hade ingen aning om det här innan. Inte jag heller. Tack Samuel för att du lär oss såna här intressanta saker. Verkligen. Och tack för att ni tittade på dagens avsnitt. Vi ses imorgon. Och då blir det matlördag med docent Maritsson och Sjö. Och de ska grilla en nyårsbiff med hjälp av fysik. Och kemi. Precis. Hej då! Hej då! Hej på er! Jag tänkte nu avslöja lösningen på kluringen från igår. Om ni missat kluringen så hittar ni den i slutet av gårdagens avsnitt. Ni som har sett ledtråden vet att en del av lösningen är att tomtefar och tomtemor åker i släden tillsammans. Och det här är för att minimera de här två längsta tiderna. För att de ska kunna resa tillsammans så behöver man förbereda lite grann. Är ni redo? Först så åker du och nissen över. Detta tar 2 minuter. Sedan åker du tillbaka med släden. 2 plus 1, 3 minuter. När du kommer fram så kan då tomtefar och tomtemor kliva på och lämna dig kvar. När de har kommit över till andra sidan så är vi uppe i 3 plus 10, 13 minuter. De kan nu kliva av. Nissen tar över släden. Han åker över till andra sidan. 13 plus 2 är 15 minuter. Och han plockar då upp dig och ni åker tillsammans. 15 plus 2 blir 17 minuter. Där har ni lösningen. Hoppas ni tyckte det var roligt. Och vi ses igen nästa vecka för en ännu lite klurigare kluring. Ha det så fint!